Vi ser om vi kan få plats i en squad. Squad full. Där fick vi plats i squad. Fick vi inte alls det. Squad full. Back. Squads. Create squad. Då startar vi en domination-karta här. Vi ser. Det går. 3 sekunder till start. Måste säga att Battlefield 1 är det ett av de bästa spelen jag har spelat genom alla tider. Det är inklusive Battlefield 1942 som är originalspelet i det här Battlefield-serien. Erste Hilfe für dich! We have taken Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen, verteidigt es! We have taken Objective Charlie. Erste Hilfe, nimm schon! Danke, mein Freund! Ja! Wir müssen das Ziel um jeden Preis halten. We have taken objective butter. Intensivt B som man gör att man dör ganska fort. Trots att jag är så värdelös, jag tog hur jag blev där. Jaja, men vi fortsätter. Vi kan komma in i en squad. Jag har det med mig här i squaden. Bra, då är det snart enemy lockdown. We control all objectives. Bertil, tappar vi! Vorwärts! Erober das Ziel dort! Okay. Shit. Tappar då. Please. Men. Für dich, Kamerad! Erste Hilfe! Danke, mein Freund! We have lost objective Apple. Går inte ta sig över gården där. Och där står de snipersen på balkongen som de alltid gör på den här kartan. Ballroom Blitz heter kartan för övrigt. Och den är en av de bästa kartorna. Den är inomhus och utomhus och lite varje. Nej, varför skulle jag ta upp den här? Så springer jag istället. Så ja. Åh jävlar. Där man är ett kör och får en dålig revive. Erste Hilfe, greif zu! We control all objectives. Erste Granate! Kan bli domination lockdown strax. Nej, nu tappar vi Charlie. Och tillbaka till den. Hey, Kompetition! Erobert das Ziel dort. We have lost objective butter. Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was. Wir müssen das Ziel erobern! We have taken objective Charlie. Det kunde man ha dog själv. Softinko, eller vad du heter, kan väl för fan följa mina order så är det hygglig. Det går väldigt bra. Ja. Som de säger, follow the fucking objective. Play the objective, I mean. Ziel erobern! Los doch! Halfway there, we have the upper. Erobert dieses Tier! Play the objective. Spela på objektiv innebär att du lägger man en order som gruppchef
så binder du på det istället för att hålla på för dem. Du vinner mycket mer på den och döda folk. Du spelar på objektiv. Men det gör inte min kompis än, för han skyller sig själv. Erste Hilfe, nimm schon! We are losing objective Charlie. Hier, erste Hilfe. Papa, sieh es da. We have lost objective Charlie. Ballroom, Blitz. Lass mich deine Wunden versorgen! Damit kommst du auf die Beine. Self-suicide. Go, go, go. Fick igen. Fick igen. Kastar in. Han kastar in något och får upp mig. Nej, han får inte upp mig. Vinner mig inte får upp mig. We control all objectives. Lockdown. Not lockdown. Caesar, Caesar, Caesar. We have lost objective Charlie. Hier, erste Hilfe. We are winning. Yep, we are winning. Yes, we are. We will win. We control all objectives. We have lost objective butter. Losing butter. Wir müssen das Ziel erobern! Objective apples. Braucht jemand erste Hilfe? Herzlichen Dank. Hier, erste Hilfe. Objective apples. Das Ziel da. We have taken objective butter. Hier, erste. We have lost objective Charlie. We have taken objective apples. Detta promoterar att springa fram och tillbaka och ta flaggor. Men också bra att ta en flagga och försvara flaggan. Det är också bra det. Vi måste dieses Ziel um jeden Preis halten. Fuck that. We have lost objective apples. Das Ziel dort erobern. Das Ziel dort. Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was. We have taken objective Charlie. We have lost objective Charlie. Damit kommst du auf die Beine. Braucht jemand erste Hilfe? Danke, Mann! Erobert das Ziel. We have taken objective apples. Da vann vi, ja. Sådär. Nu fattar han till slut att han skulle samarbeta och det gick bättre. Jo, ni får gärna prenumerera, dela klippet också, ses vi nästa gång. Hej!